Gula Malipo, Sverigedemokraterna. Tack för ordet. Antisemitism ska behandlas som all annan rasism. Det måste man betona då man stat har satt in effektiva och systematiska åtgärder mot andra former av rasism. Medan man under lång tid vägrat att ha en diskussion om antisemitismens orsaker i Malmö. När det gäller afrofobin så har Malmö stat gjort precis den sortens kartläggning som Sverigedemokraterna vill att man gör när det gäller antisemitismen. Man gjorde en sådan kartläggning av afrofobin utan att förlöjliga en sådan kartläggning. Då var det enkelt. När det gäller antisemitismen verkar det vara omöjligt att göra en liknande kartläggning. Och gång på gång förlöjligar man Sverigedemokraternas förslag. När det gäller antiziganismen så har man etablerat skattefinansierade romska institutioner som gör egna kartläggningar av antiziganism. Men när det gäller antisemitismen har man efter att motvilligt tvingas erkänna problemet gjort insatser som varit alltför obetydliga för att påverka eller alltför allmänt inriktade för att beröra problemets orsaker. Samtidigt har man vid sidan om accepterat viss antisemitism när man kunnat förhindra det. Kommunala skollokaler vid Appelgårdsskolan har hyrt ut till föreningar som lärt barn att, jag citerar nu, den sionistiska rörelsen styr all europeisk media. Slutcitat. Det har hänt i kommunala skollokaler här i Malmö. För de barn som fick utsättas för detta så spelade det ingen roll att det var en förening som stod för arrangemanget. Det hände i skolan. Det är det som de såg som en skola i Malmö. Och det kommer de bära med sig i framtiden som kunskap, för de är barn. Sverigedemokraterna tog upp dessa händelser i kommunfullmäktige och Socialdemokraterna gav då ett icke-svar. Och i oktober förra året beviljades grupp 194 ekonomiskt stöd för att nattvandra här i Malmö. Att grupp 194 har spridit antisemitiska bilder på sin Facebook-sida eller att Sveriges främste terrorexpert Magnus Ranstorp kritiserat det ekonomiska stödet, det har inte resulterat i någon undersökning eller ens fångat de rödgröna partiernas intresse. Istället kan man på Malmö stads Twitterkonto läsa bizarra uttalanden som att grupp 194 inte är terrorister eller att just deras avdelning i Malmö inte spridit antisemitism. Den utbredda antisemitismen i Malmö är delvis en konsekvens av detta beteende, detta passivitet, där man ständigt ursäktar antisemitismen och vägrar sluta legitimera den. Så länge Malmö inte har nolltolerans mot antisemitism i både ord och handling, så kommer Malmö fortsätta vara en stad där judar känner sig utsatta. Sverigedemokraterna är det enda parti som de senaste 3 åren har haft konkreta åtgärder mot antisemitism i sin budgetreservation. Vi har sett det här problemet under en lång tid. Och jag kan säga att alla muslimer är inte antisemiter. De flesta muslimer här i Malmö, de vill att deras barn ska växa upp och bli framgångsrika. Men av geopolitiska skäl finns det starka inslag av antisemitism i den arabiska politiska och mediala kulturen. Detta borde vi kunna diskutera med varandra. Man brukar säga, har man sett Malmö har man sett världen. Men Malmö måste också kunna bemöta och konfrontera de problem som finns i världen. Och antisemitism med ursprung i Mellanöstern är ett av dessa problem som Malmö måste bemöta. Sverigedemokraterna vill kartlägga och analysera antisemitismen i Malmö för att kunna få en bättre problembild. Vi tror inte att problemets omfattning och karaktär är känt för alla de politiker och tjänstemän som får möta detta problem i sin vardag. Det är där vi vill börja. Vi vill se vad problemet är. Vi ser även fram emot att andra partier lägger fram förslag på konkreta och effektiva åtgärder mot just den antisemitism som finns i Malmö. Inte antisemitism i allmänhet. Just det problem som vi har. Det vi kan konstatera idag är att det saknas en vilja bland det rödgröna styret att hantera denna fråga på ett sätt så antisemitism motverkas och försvagas. Och det är dags nu att oppositionen lägger fram sina förslag då styret har misslyckats. Det är dags att politiker här i Malmö börjar visa för alla tidningar som skrivit om oss,
och antisemitismen här i Malmö. Att det finns politiker som vill kämpa emot. Det finns ett alternativ till det här rödgröna passiva styret. Tack så mycket. Tack på detta har det blivit replik av Andreas Brönström. Ja, tack för det. Ja, nu tyvärr så hamnar vi precis där jag tyckte vi skulle undvika att hamna. Jag måste säga att jag delar Ulle Schmidts förhoppning att vi inte skulle hamna ibland käbbel. Men det var precis där vi hamnade. Det här talet som ni, vi precis hörde, det innehöll en del påståenden som jag ändå vill faktiskt bemöta för jag tycker de är väldigt viktiga. Det första är då grupp 194 som har varit mycket diskuterad och jag har blivit kontaktad och fått massvis information om den här gruppen. Jag har lämnat dem vidare till den trygghetssäkerhetsenhet vi har på Statskontoret för att undersöka uppgifterna. När jag först blev uppmärksammad av det var av en medlem i judiska församlingen för över ett år sedan. Då fann man inga bevis för den bok som man påstår har delat ut för det tillfället. Därmed är det inte sagt att det inte har skett, utan bara säger vad man har funnit. Sedan så har man blev kontaktad i samband med den här manifestationen på Mödevången, så var det många som kom med detta då igen. Och allting här leds till en källa, en bloggare. Och där bekymret, Nima. Om jag ska stödja den bloggaren, vem står för det kontot i så fall? Om jag sätter in pengar till den bloggaren, vem får pengarna då, Nima? Kan du svara på det? Ja, okej, okay, som sagt. Jag tycker... Jag konstaterar att repliken avslutades och Nima Gunnar Maripour, Sverigedemokraterna, har begärt kort genmäle på detta. Okej, okay, tack så mycket för ordet. Och jag kan säga så här att jag vet inte var konton, var pengar och sånt, men hur som helst, det vi pratar om här är att du fick reda på information om att kanske den här gruppen som ni har gett stöd till kanske sprider de antisemitism. Och ni fortsatte ge det stödet. Alltså såklart, om man får uppgifter om att en grupp kanske sprider antisemitism. Och det finns bevis på det. Alltså jag har sett bevis. Jag har sett skärmdumpar och jag har sett massor av skärmdumpar på det här. Och då stannar man hela maskineriet och man gör en undersökning så man inte stödjer antisemiter. Det var vanliga, normala människor. Man fortsätter inte stödja antisemitism om det finns misstankar att de man stödjer är rasister. Man fortsätter inte betala ut kommunala skattemedel till människor som kanske är rasister. Först gör man en undersökning. Och av det som jag har fått så om den här gruppen så är det ju uppenbart. Alltså för det första, de är kopplade till en paramilitär organisation i de palestinska områdena. Det är väl något som du kan fråga dem. Det är inget som de förnekar överhuvudtaget. Att de sedan sprider det här. Ni får göra en undersökning och aldrig ge ut skattemedel till en organisation där det finns misstankar att de sprider rasism. Och jag hoppas att vi kan vara överens om det. Tack. Och så har Andreas Brönström begärt att få sin andra och avslutande replikskifte. Tack för det, ordförande. Helt överens, Nima, om att de inte ska få lov att sprida rasism. Helt överens med. Men du borde ha svar på frågan var pengarna går om jag ska stödja den bloggare som kom med uppgiften. För det är du som står på kontot. Du borde ha kunnat svara på det. Och jag tycker någonstans att grupp 194, jag tror de här uppgifterna på stort allvar. Jag tycker att du har alldeles rätt och det finns en poäng i det. Vi ska aldrig relativisera eller bortförklara, för antisemitism, rasism är alltid fel. Oavsett vem som säger det så är det fel. Och om det råder ingen tvekan och ska aldrig råda en tvekan. Och då tycker jag att i den processen, precis som Katrin sa tidigare, är det ganska bra att börja med att se sig själv i spegeln. Innan man börjar peka finger på andra. För det är hos oss själva den processen börjar. Och bara avslutningsvis då. Det efterlystes resultat. Och jag tycker ett resultat är väldigt viktigt.
Det är när det är en imam som kommer till mig och säger att vi har problem bland flyktingarna kring antisemitism. Kan vi inte starta ett språkcafé tillsammans med judiska församlingen för att hantera både värdegrund och integrationen till vårt samhälle? Det är ett resultat när palestinska föreningar uppvaktar synagogan efter händelsen på Möllevångstorget, ger blommor, säger att detta är inte okej. Vi har också ett ansvar i detta. Och tysta antisemitiska åsikter på sina manifestationer. Ta ställning. Då visar vi riktig resultat i handling. Tack. Och denna replik sa ni Margola Malipur Björk och får sitt avslutande genom. Tack för ordet. Ja, det är sant att jag en gång i tiden var med och startade en förening för att uppmärksamma antisemitism i Malmö. Och jag önskar att jag hade startat 10 sådana föreningar. Och ja, jag var med och startade kontot, men jag har inga uppdrag i den föreningen idag. Men jag är mycket stolt över den här föreningen som heter Perspektiv på Israel. Och de har uppmärksammat antisemitism gång på gång i Malmö. Och det är jag mycket, mycket stolt över. Och det behövs fler sådana krafter som hittar antisemitismen som sprids bland de här föreningarna som ni stödjer. Och det var just den här föreningen också som en gång i tiden visade att kommunala skollokaler hyrdes ut till en förening som spred antisemitism till barn. Och även då, era undersökningar hittade ingenting, trots att det fanns film på det. Och jag undrar liksom, är det jag som gjort en dålig sak som att jag startat en förening en gång i tiden som försöker uppmärksamma antisemitismen i den här staden? Eller är det du och dina partikamrater som gjort fel som fortsätter betala ut skattemedel till en förening där ni inte vet om de sprider antisemitism eller inte? Ni vet inte. Ni gör en undersökning nu medan ni betalar ut skattemedel. Ja, jag är emot antisemitism. Jag har startat föreningar emot antisemitism. Det är inget fel på det. Det borde ni socialdemokrater någon gång också göra. För rasism är fel och det borde uppmärksammas. Och vi borde sluta blunda för det här. Tack för ordet. Tack. Olle Schmidt, Liberalerna, begärt replik på tack, ordförande Nima. I en del av de här frågorna så har jag ju initierat frågor här. Och i fritidsnämnden så delar jag oron. Och jag håller med om att jag tycker ibland har det funnits en viss naivitet. Och vi har blivit lurade. Och det har ju bland annat Magnus Ranstorp påpekat i olika sammanhang. Så i det stycket håller jag med dig. Sen det här med vem som är mest anti-antisemitismen. Det var kanske inte därför jag ställde den här interpellationen, utan det var snarare för att säga att vi alla ser det som ett gigantiskt problem i vår stad. Och även ditt parti har ju haft bekymmer med det här. Va? Jag erinrar mig den här Anna Hagvall som talade om Bonnier och Bonnierpressen och så vidare. Det var ju direkt antisemitiska uttalanden. Så att, Det var faktiskt inte min avsikt, och jag kan väl också säga att när jag läste om den här dialogen som skulle föras så hade jag mina dubier. Men jag anser att det kan man inte ha. Det måste vara så att lösningen måste finnas i denna dialog mellan de personer och de organisationer som har så motstridiga uppfattningar. Den chansen måste de få. Och jag var tämligen imponerad också av det som skedde efter de här hemska utfallen och brandbomber och trakasserier och så vidare. För det vore ju, och det Nima vill jag fråga dig, det vore ju konstigt om vi inte ändå säger att ni ska få den chansen. Visar det sig sen att allt går åt fanders och det brakar ihop och man börjar fortsätta skrika slagord och kasta bomber och fortsätta en ökande antisemitism, då ska vi givetvis reagera. Men den dialogen som ändå kommunstyrelsens ledning nu har på ett annat sätt än tidigare, den tycker jag man än måste säga att det är skönt. Och när jag talar med mina vänner i judiska församlingen så tycker de att kommunledningen är bättre nu än förut. Min replik, det fungerar inte. Nej, jag ska ta vilken plats du sitter.
54. 54. Då ska vi säga. Och på Olle Schmidts replik så har Nima Gormal på Sverigedemokraterna begärt replik. Ja, jag kan väl hålla med dig Olle om att jag önskar också att vi var alla eniga i den här frågan. Men om det är så att skattemedel betalas ut till en förening som även styret har misstankar om att de kanske har spridit antisemitisk propaganda, då måste någon komma upp hit och säga det. Och det är tråkigt att vi inte är eniga. Men saken är att det är det tråkiga, att diskussionen om att motverka antisemitism har blivit en partipolitisk diskussion. Och det säger en hel del om det rödgröna styret i den här staden. Jag tror faktiskt på fullaste allvar att ditt parti och du, att ni har en genuin vilja att motverka antisemitismen. Och jag tror ni kommer lägga fram fantastiska förslag som kommer motverka problemet. Men jag måste säga, efter 4 år, man har haft det här problemet innan den här mandatperioden, och efter 4 år, jag kan bara se ett enormt misslyckande. Och jag kan också se att man inte lyssnar på oppositionen, trots att vi har kommit med förslag som folk tycker är naturliga. Varför kan man inte kartlägga antisemitismen? Varför skulle man inte göra det? Men man vill inte göra det. För jag tror det finns, man har vissa kärnväljare, så man har en bild av att muslimer är antisemiter. Och därför vill man inte lägga fram tuffa förslag. Men jag tror att de människor som är i Sverige, i grund och botten så vill ingen vara en rasist. Och det, rasismen, även antisemitismen, det bottnar i bitterhet, det bottnar i ibland geopolitiska konflikter. Och man måste ta tag i det. Och vi är här för att ta tag i det här. Vi är inte här för att bli eniga omkring förslag som inte fungerar. Så jag vill gärna ha en diskussion med dig och alla som vill motverka antisemitism. Men de som inte vill, de kommer jag kritisera. Tack.